Diana köper en stor herrgård utanför Karlstad och hennes mamma tar över ett av husen. Dianas mamma Maria vill dessvärre själv inte medverka i tv. Men Diana kan vittna om hennes otrevliga upplevelser. När hon vaknar i det här lilla rummet så är det som att hon sitter fast, liksom, fast hon är vaken. Hon tar sig liksom inte ur, det går i slow motion och det känns jättekonstigt. Så jag vet inte vad det är som får henne att vakna sen och bara, åh gud, vad var det där? Men det har nog hänt några gånger tror jag när hon sov i det här rummet. Vad var det första som hände? Det första var när jag satt i tv-rummet och såg på tv tidigt i morgon. Och helt plötsligt så hör jag hur det låter som en häst som galopperar utanför i full galopp. Och hundarna reagerar också, helt tokiga. Jag trodde att det var någon häst som hade slitit sig här borta från hagen. Tittade ut och såg ingenting. Och det var vinter, snö. Ja. Och gick ut och såg det lite senare på dagen. Det fanns inga fotspår, fanns inga hovspår, ingenting. Ingenting? Ingenting. Utan det var alltså rejält. Det hördes som att någon sprang precis utanför huset. Ja. Och hur många gånger har du hört det? Jag har hört det vid två tillfällen ute på vägen. Ja. Sen har jag även hört galopperande steg ovanpå taket här, ovanför tv-rummet. Som att någon häst har galopperat där uppe? Det är samma galoppsteg alltså, men det är inte lika hårt. Men man hör ju att det är galoppsteg. Men uppe på taket? Uppe på taket, ja. Det låter konstigt, men liksom, det är det jag har upplevt. Alltså och det som jag tycker är mest konstigt är att galoppstegen håller på så lång tid. Jag menar, det taket är inte långt, så att jag vet inte hur det går till. Då blir man lite mer. Börjar man fundera på liksom, vad är det här egentligen? Peter och Maria är till en början ovetande som varandras upplevelser. Snart märker de dock att de båda två ideligen går och stänger dörren in till lilla sovrummet i ett försök att stänga ute obehaget. Men det går ju inte att stänga den dörren. Den öppnar sig hela tiden och det här är ingenting som har hänt 2-3 gånger alltså, utan det här är 30-40 gånger. Alltså det. Och den öppnas inte när vi är här utan den öppnas liksom, räcker med att man kan gå ner i köket och hämta någonting där, gå upp tillbaka igen, kanske till datorn, så är den öppen. Järnvägen utanför här också, så man liksom haft den teorin att den kanske kan öppnas utav det vibrerar och skakar så, men den stängs ganska hårt alltså. Ja. Vi har provat med korsdrag och det är ingenting som... Den stängs ganska hårt på, liksom, man trycker igen dörren, man hör hur det verkligen smäller till och så kan det stå och dra i handtag och det, liksom, och det finns inte en chans att öppna. Nej, det går ju inte. Nej. Och aktiviteten lugnar inte ner sig. Den tycks tvärtom eskalera. På nätterna börjar paret höra röster. Röster som de först tror tillhör någon levande. Man hör alltså hur det står två damer eller kvinnor utanför och pratar och skrattar. Så då har vi liksom trott det första liksom att nu har Diana varit ute med någon kompis och festat och står här och inte hittar hem. Men det finns alltså ingen förklaring på det. Liksom. Det är röster, tydliga röster. Fnittrar och skrattar och hundarna skäller. Det finns ingenting utanför. Det låter som att de står ganska nära huset. Liksom. Ja. Så det är inga som röster som är kanske 15-20 meter bort, utan ett par meter kanske. Utanför fönstret. Nej, det är ganska kul att ni hör det så tydligt båda två. Båda två, ja, precis. Att ni kan ligga och bara, vad är det som händer? Mm. Det är mediet Terry Evans som har fått uppdraget att hjälpa familjen för bukt med det som rör sig i huset. Vi träffar honom på Karlstad tågstation, 1,5 mil från herrgården. Innan Terry ens har satt sig i bilen börjar han få föraningar om dagens fall. Jag kan inte se hans face. If you come, I will show you. That's what he's saying. I will show you. And guess what he's telling me now is none of your business. Go away. And he really is, and this is why the influence and the effect he's had in this house has been really intimidating. It's not your imagination, okay? It would not surprise me if this gentleman up here had an alcoholic problem, okay? So you're picking up that too. Look for the name Carlson. Look for the name Per. Could be a pair of cattle. And next time, you know, if you go back to when you was a kid, do you remember the time you saw that light? And now that light stepped something looked like an angel. Mm. It wasn't your imagination, okay? Okay. The angel came to see you. Mm. But as a little boy, you had no one to talk to. Mm. And explain these things. Understand? Take care of your shoulder, take care of your spine, take care of the base of your spine. Do you understand? Yes. You've got a few problems with those knees too.
Okay. Oh yeah. But I can tell you what I do hear. I hear a horse. I'm not going away. When you've got something walking on a roof like that, yeah. Okay, and it has claws, yeah. Okay, it makes a particular sound. You know, a bit like a dragon or a demon, you know. I'm serious. That's what you've heard. And people think this can be a little extreme or a little scary, but you heard it. But when, with this conflict and the history here, there's been a lot of unhappy people around here. Mm. You understand us? So what actually happens, it all joins together and becomes like a living force. And when this, all this negative energy from the past comes together, and it manifests, it's like you're looking at a demon. Mm. Understand? Yeah. And that's the click clattering on the roof around here. Okay. But are you saying that there is a demon or what? May I be honest? Yeah. It's not nice. But it's just a collection of negative energy. Yeah. Okay. Yeah. And it manifests in that way so that you can see it, you can hear it. But it's built on a ground that historically there's been a lot of conflict. Mm. Do you understand? Before the house was built. Ja. Enligt Terry är det mycket som har hänt och manifesterat sig runt det gamla huset. Och plötsligt dyker det upp någon som vill prata med Peter. Would you recognize Farfar in spirit? Yeah, yeah. Because he's come back to make his apologies so that he can move on. And it's also him coming back because he's asking for forgiveness. Mm. Okay? Okay. Say sorry to Papa. Mm. Understand? Apologize to Papa. Really, you, sir, I'm going to say this to you. You need to go to a medium and have a private consultation. Okay. And then the voices in the house will become silent. Mm. Okay? The voices in the house. Ja, en demon alltså. Vi känner att vi inte riktigt kan låta det här passera okommenterat, utan besöker Terry och låter honom reda ut begreppet. When I use the word demon, it's symbolic of a cluster of negative energy. That negative energy can come from the memory of the house, everything that's happened there. It can sometimes come from unresolved issues with the family or the people living there. And if you, for example, you have a spirit that is, when they passed, they were stuck in an emotional mindset, then they can't see the light, they can't see spirit when they come to collect them. So all the house memory, unresolved issues and the negative spirit all feed off of one another. And if they put words to them, then I'm able to go much deeper, go beyond the mask of the demon or the dragon and identify what is the problem, why the kind of phenomena that is happening is happening. And that can be a much harder thing to clear. And I can't always, as a medium, guarantee that in any investigation where there is something negative that I can clear it, I can identify it, I can work with it, but if the people around are still open to it or unconscious of it, then it will build up again. Terry menar alltså inte en demon i biblisk mening, utan en ansamling av flera negativa energier och andar som kan vara extremt svårt att bli av med. Frågan är, har Terry lyckats på gården i Kil?